Ja, då står vi här med och dukat fram en liten frukostbuffé. Jättegott med fil eller yoghurt på morgonen. Vi har dukat fram lite torkade frukter, müsli, färska bär, lite nötter, men också då de här svenska bärpuréerna som jag tycker fungerar alldeles utmärkt i att till exempel ersätta en sylt på frukostbuffén. Så jag tänkte att Oskar, du ska få plocka ihop en tallrik precis vad du skulle vilja ta. Så att, vad känner du mest sugen på här? Jag ska nog ha lite hjortronpuré på det här. Vi börjar med lite hjortron. Ja, jag tar en till här. Så kör vi med nötterna, tyckte jag var goda. Det här var med kanel och honung, eller? Det var ju riktigt goda. Så, lite bär som jag har givetvis. Bärmyslin. Bärmyslin, trevligt. Ser gott ut det där. Ja, visst. Det finns så mycket att välja på här nu. Jag tar lite såna här också, den här frystorkade blåbär. Ja, det brukar vara en god sak. God konsistens. Ja, verkligen. Jaha, ska du smaka på det där nu eller? Ja, nu är jag nog nöjd med. Ska du smaka? Ja, gärna. Jättegott. Fantastisk smak på jordtron.